i Seoul, Sydkorea. Jag är så sjukt taggad på att äntligen få vara här. Att få utforska maten, mode, musiken. Och självklart är jag här med Samsung. Då är vi alltså utanför ett vinylcafé. Och tydligen i Seoul så är det väldigt populärt med jazzmusik. Så jag antar att de har väldigt mycket jazzvinyl här inne. Men det återstår att se. Fan vad mycket vinyl de hade. Det här är helt sjukt. Oj, här var ju mat. Men det kanske vi har ätit mycket av den här resan. Här vill man ju vara i flera timmar. Så, nej. Fan, vad coolt! Kolla här! Song of Norway. Kristina Skolin, min mormor. Wow. För fan, vad mysigt. Folk sitter liksom här. Folk sitter här i lugn och ro och lyssnar tillsammans. Det är nog det vackraste jag har varit med om. Varför har vi inte sånt här hemma? Nu sätter man på den. Det sjukaste jag har hört. Hallå? Hej. Jag är i någon slags vinylaffärcafé i Seoul. Och lyssnar på den sjukaste musiken. Och äter värsta goda typ morotskakan / pepparkakan. Och bra kaffe gör. Jäkligt cool stad alltså. Det känns som vi är i framtiden och i baktiden. Fast man är så van vid så här skandinaviskt ganska kallt klimat. Ja, här är ju väldigt fuktigt. Kaxiga och kallt. Nej, men nu tänker jag på människorna. Tänk på människorna. Vad tycker du om maten här i Seoul? Den är annorlunda. Så beskriv maten med typ 3 ord. Den är mild, fermenterad och konsistens. Mm. Men tanken är väl att man ska mixa alla de här tillbehören. Exakt. Så att det blir en... Det känns inte som att de kryddar när de lagar maten. Nej, utan man får krydda lite själv. Man gör det själv, ja. Var är du på nu? Till den här musikaffären. Musikbutik. Ja. Tänk vad mycket grejer det här är. Så man undrar liksom, vad är det? Åh! Oh! Wow. Alltså det här är typ den största musikaffären jag någonsin varit i. Det är ju musik överallt. Alltså kolla, det är oändligt. Det är liksom, det är så sjukt stort. Det är galet. Okej, då står vi här utanför Kwang Chang Market. Och det här är liksom det mest kända food market i hela Korea. Typ. De har ju liksom klassiska koreanska rätter som jag tänkte testa nu. Jag är också skithungrig så att jag kommer äta sönder mig. Det här är så här koreansk version av arancini, italiensk risottobollar. Här är de ju, som är en slags koreansk pasta typ, eller nästan koreansk gnocchi. Här är custard, där är de här. Det där måste vi ha sen. Oj vad nice. Det här är helt sjukt. Det är alltså en matmarknad, men där alla stånd är samma mat. Alla har kycklingfötter, dumplings, korvar, en specifik korv och så små ris, sushi-rullar. Det här är liksom buckwheat noodles. Här är degen som hon skär nudlarna med, alla minut. Väldigt goda nudlar.
släpp det. Kom igen nu. It drops. They are fooling us. They drop it. No, they... See, you saw it. Like, let go.